Jaha, Johan Molin, vd på Falu Rödfärg. Ja, stämmer bra det. Hej. Hej. Vad kul att du är här. Du är här och sprutmålar. Ja, stämmer. Och du målar med en färg som... Vad är det för färg? Ja, det här är vår röda färg. Och det är fortfarande så att vi har gjort den här färgen nu i 247 år i rad. Okej. Okay. 247 säsongen, så ni får den någon gång. 247 år. 247 år. Mm. Det är fantastiskt. Det är det. Ja. Och där, hur gör man rödfärg? Hur man gör rödfärg? Ja, vi börjar med att plocka upp vårt pigment som vi tar ur folgruva. Och pigmentet vi målar med nu, det togs upp någon gång på 15, 16 eller 1700-talet kan man säga. Wow. Och det är lite fränt. Och sen så när vi har gjort det så slammar vi upp pigmentet. Och sen så bränner vi pigmentet i en ugn ungefär 900 grader och då blir det rött. Och det är järnoxiden som gör det rött. Och därefter så tar vi och kokar färgen med lite linolja, vatten, vetemjöl och lite andra substanser också. Så får vi till folie. Fantastiskt! Mm, just det. Och så kommer det och hamnar det nu på våran konsertlada. Jajamän, och det känns jättebra. Ja, vi är så glada! Det är jag med. Det är precis det folie rödfärg handlar om. Att det ska vara på saker och ting där människor lever ut och har glädje av det på något sätt. Så därför tycker jag det hör så bra ihop. Ja, verkligen. Tusen tack, Johan. Tack själv.